Han sätter upp för backläget som avslutar ner hos Hanses. Och i synnerhet ligger nära och det är dessutom mål. Har du Niklas, jag har inte en susning om hur den där studsar in. Nej, inte jag heller. Domarna ska ringa till situationsrummet, eller? Och slänger ut pucken i mitt zon. Sundström ligger lite grann på rulle. Press från Team Hed, skickar in pucken på. Nej, kommer där på back. Och skott, räddning, trafik, pass in, snyggt mål. Det behöver inte ens ringa på. Nej, det är alldeles korrekt. Det är såklart 1-1, Ryan Lash. Nej, ett väldigt, väldigt fint mål. Kommer lite slumpartat att man rensar zon. Bra räddning av Hanses från början igen här, men klubban bara där. Pass från Lekkonen på bladet på Lash. Och det är utjämnat här i Colosseum. Väldigt nära 2-0, någon minut innan från Patrik Zackrisson. Och jag tror att där står Wallson och ruskar lite grann på huvudet och känner att vi hade chansen att greppa. Och vart tar matchen vägen nu när Frölunda kvitterat på 14:59 i andra? Kommer in Ryan Lash. Kommer in energi här i Frölunda från publiken och från, från alla. Andreas Jonsson. Ännu mer Frölunda kommer här. Robin Figrens energiläge för backhand avslut.